Moa synliggör. Hej Moa! Hej! Vad ska du prata om idag? Jag har fått en insikt. Nu är vi tillbaka till vården och då kommer mina assistenter som har semester tillbaka. Och då har jag kommit till insikt att det är som en ny start. En lättare ny start. Nästan som en introduktion. För jag vet vem du kommer. Och jag vet energierna. Men eftersom det har gått så lång tid olika roller på, så blir det som att vi ska lära känna varandra igen. Och då får jag olika triggers. Och det innebär att jag går upp i stress lättare. Och men det är ändå en lätthet eftersom jag vet hur assistenten fungerar som förr. Alltså, det är inte som en typ introduktion, utan det är som en lättare fas. Det tar tid att lära sig samarbeta och att förstå energierna ändå. Varför är det det? Ja, för att jag har en BF. För att jag vänjer mig snabbt. Och glömmer bort energierna. Hur de fungerar. Och jag är så känslig. Med olika energier. Och alla människor har energier. Lite olika. Och just att vi ska hitta tillbaka till varandra och lära oss samarbeta. Det som fungerade innan semestern kan inte alls fungera efter semestern. För det har gått så lång tid. Och då får vi successivt bygga upp grundtryggheter igen. Den som har blivit lite rubbad eftersom det har varit semester. Eftersom vi har varit ifrån varandra under en längre tid. Beroende på hur länge semestern har assistenten har för semestern. Får jag fråga en sak? Ja. För jag tänkte om det finns en längd som är en bra längd att vara borta. Som är lagom långt för dig. Så att de här triggerserna inte kommer. Ja, men det är ju att man följer grundschemat. För alla assistenter jobbar inte var det åt mig. Och då det är alltid en trygghet när jag byter assistent menar jag. Och då, det blir ju lättare när man har rutin och fasta tider. Men det var kontraändringar. För jag lever ju ett aktivt liv. Men det var en bra fråga. Jag skulle säga att om assistenten har sitt schema, så är det en trygghet att jag vet att någon kommer på sina arbetspass. Men blir de sjuka eller när det händer, så blir det en trygghet då också. För alla kan ju bli sjuka liksom. Men då tar det tid att lära sig energierna.
ändå. För jag glömmer liksom bort. Det går snabbare och snabbare. Eftersom jag är van och har samarbetat med assistenten innan. Men det går. Det blir ju alltid en stress när den kommer. Men, ja, först såg jag vad de menar. Det var lite svårt att förklara. Alltså vi går igenom schema varje vecka och vilket hon jobbar. Men händer det någonting som kan hända, alla kanske orkar, så blir det en rymning och då blir det en incest. Och då blir det som sagt alltid incest så fort jag byter assistent till assistent. Assistentbytet ska ju ske lugnt och sansat. Även om jag vet att personerna ska bytas. Jag vet det innan. Jag kartlägger det innan. Vi kartlägger det alltid på söndagar. Jag går arbetsledare. Vilket de jobbar och vem som kommer vara och allt jobba. Så att jag är ganska förberedd. Det sker ju bakom liksom. Ja, typ så. Ja, det var bra fråga, men det var krångligt att förklara. Men det är alltid krångligt att förklara eftersom jag inte vet vad som händer i livet. Jag lever med innesätt. Jag påverkar dagligen av min innesätt. Jag påverkar sekundsvis på min innesätt. En sekund kan vara lugnt, en sekund kan säga att jag vet aldrig vad som händer. Det är som en blick. Men flyter det på och jag vet någon som är, då blir det alltid lättare att hantera. Och omgivningen, assistenterna vid det här laget, ska ju vara lugna. Ja, det var väl allt jag hade idag. För idag, som idag. Idag. Puss, puss, vi hörs nästa vecka.